att bli ett jubileum vi sen ska glömma. För nu ska snösvänget från Umeå universitet och ballettens parketten fira av oss på slutet. Det är underbart gäng det här som får oss svänga. Och de här tjejerna får vara med. Grattis, kompis. Grattis. Grattis. Och ha det så jättebra. Vi ses nästa måndag, då är det vanlig vardag igen. Nu ska vi festa ikväll. Tack till hela vårt team och god fortsättning. Hej då!